Jag står här med ett av Sirius nyförvärv inför stundande säsong. Bakom oss så är det ispremiär. Hur är känslan att kliva ut här? Det är väldigt skönt att vara på is nu. Det har varit en lång försäsong, speciellt för egen del som kört själv. Så det är skitkul att vara igång och träna med laget. Är det något som kommer kännas i benen imorgon eller känns det att försäsongsträningen har gått bra? Ja, det kommer nog vara en del träningsverk imorgon. Det är alltid skillnad att vara på is oavsett hur mycket man tränar för. Som ser alltid tungt första passen, men det är väldigt roligt att vara på is. Och du har ju varit med grabbarna nu ett tag, kört lite barmarksträning och så. Hur är känslan i laget? Hur har du blivit mottagen? Nej, väldigt bra. Alltså, det känns som att man har kommit till ett väldigt sammansvetsat lag och blivit varmt välkommen, så det känns bara bra. Och lite kort då, om knappt en vecka, eller drygt en vecka, så är det säsongspremiär mot VSK. Vi kommer bara ha några få ispass under fötterna då. Är det något som kommer påverka oss? Ja, det är klart det kommer kännas speciellt. Speciellt första matchen så. Men det ska bli kul att försöka sätta ett spel och sen bygga vidare på det. Vi har en del träningsmatcher och så det ska bli kul att dra igång med matcher direkt. Härligt, du får kriga på här bakom. Ja, tack. Tack.